Jag hade faktiskt lite svårt att inte bli provocerad när jag läste det. Men hon pratar ju om att det är ju vi i städerna som ligger risigast till, så att säga, om krisen kommer. Ja, fast då kan jag känna, ja, då får det väl vara så. Ja. Då får jag väl liksom bryta upp mitt vinförråd och vara lycklig tills jag dör.